Nu är jag ungefär 4 år gammal. Går mamma bort. Med psykisk och fysisk misshandel. Och min styrmamma. Så jag var ute på gatan. Gatan blev mitt hem liksom. Jag kände en tillhörighet där. Det började ganska tidigt. Vi ville visa fram fötter för de lite äldre, etablerade kriminella. Mycket bra jobbat, Hosan. Mycket bra jobbat, Ivan. Ivan, lyssna. Efter 3 minuter så går larmet igång. Om larmet går igång, då är vi körda. Lyssna på mig, jag kommer inte gå någonstans tills jag hittat kassaskåpet. Fattar du det? Ni måste dra, din jävla sjävel! Ivan! Vi måste dra, kom igen nu! Polisen är på väg! Det räcker, det räcker! Lyssna på mig, din jävla kuksugare! Jag kunde ha släckt dig den där jävla fucking dagen, men jag gjorde inte det, fattar du det? Det räcker för fan! Hur länge ska det här skitet pågå? Det ska pågå tills alla dör!